för ditt hem, ditt företag eller som gåva till dina nära och kära. Välkommen in till oss på Buketten, öppet alla dagar i veckan. Personer hade tagit sig till ishallen ikväll och de fick se en oerhört spännande match mellan Borås HC och serieledande Växjö Lakers. 2-2 i full tid och i förlängningen kunde då Växjö avgöra till 3-2. En match som man nog tyckte att det var en av de bästa ändå som Borås HC gjort här i ishallen. Så här tycker Jens Gustafsson efter matchen. I blandade känslor just nu. Det är klart jag är jättebesviken att vi inte vinner matchen, för jag tycker det är bättre laget. Samtidigt så har ju vi haft jäkligt tung höst och spelat ganska dåligt emellanåt. Och det gäller ju ändå att ta med sig spelet, prestationen i matchen, att vi spelar väldigt bra. Och, ja, vi jobbar hårt för varandra och vi liksom tycker vi håller ihop laget liksom över hela banan. Mycket, mycket bättre, både med och utan puck och sådär. Så att det finns ändå många positiva bitar som jag som tränare måste ta med mig. Mm. Sen finns det väl alltid, som jag säger, då, lite korkade utvisningar och lite 1-2 målet där till en liten indianare. Vi slår från egen zon där vi liksom är lite för kreativa, tycker lägger sarg ut eller slår till och med en icing i de lägena vi leder med 2-0. Vi gör det bättre, men vi har fortfarande en bit kvar att spela på ledning, tycker jag, och kunna försvara en 2-0-ledning. Och även om man leder med ett mål, att försvara det lite bättre då. Sen är det 2-2 målet jävla olyckligt där. Det går väl på Rasmus i ryggen och en båge över Johan då. Så är det hockey, det är tillfälligheter liksom. Men det är klart att ett lag som vi som inte har spelat så bra, då känns det som det grinar i ansiktet med sådana mål. Och vi får inte så många sådana åt andra hållet, känns det som. Och då är det klart att det är tungt. Men jag tycker ändå efter det att vi... Ja, hyfsat liksom ha kontroll på det, men powerplayet är det som vi får då, 3 minuter powerplay. Där tycker jag att vi kan förvalta det lite bättre, framförallt få till lite mer avslut på mål. Innan så hade ju både powerplay och boxplayet varit väldigt bra under matchen. Ja, det tycker jag. Boxplayet är väldigt bra hela matchen, tycker jag. Och även powerplay är väl bra innan, men jag vet inte, det blir någon... smyger sig på någon bekvämlighetsfaktor där, när man vet att det var en 5 minuter och de drar på sig och man har 3 minuter i powerplay och man tycker liksom det är lugnt. Och så jag tycker väl att vi går ner oss lite där i fart, både inspelet och slarva lite grann. Och det är slutet av matchen, isen är dålig och man är lite tröttare än vanligt. Det gäller att liksom snäppa upp fokus extra mycket, och det gör väl inte riktigt där. Nej, det är klart att det känns surt, men jag tycker ändå, tittar vi på prestationen, så gör vi ändå en bra match. Det är ändå Växjö som leder serien och det är väl allsvenskans formstarkaste lag, och de har vunnit 5-6 matcher på raken här, och det är klart att det är tufft, och ändå tycker jag väl att vi är det bättre laget, och det är ändå någonting positivt att ta med sig då, att alla poäng är viktiga och vi får med oss en, men det är klart det känns som vi skulle ha haft 3. En person som ändrar din tom. Jag är snabba och precis.